God dagens, mina herrar. God dagens. Man kan inte säga farbror, kan man? Snygg Johan. Ja. Ja, nu är det ju helgen efter påsk, Elmia. Är det veckan efter påskhelgen? Ja, det kanske blir bra. För att krångla till det. Ja. Var ni där och kika något då? Ja, jag åkte ner, vad blev det? Fredag kväll va? Så var det där lördag och söndag. Och du var ju där hela helgen. Ja, jag åkte ner redan på torsdagen, ja. Torsdagen? Skärtorsdagen. Jag åkte hem igår. Är det torsdagen det där? Ja, den är rosa, men vi kallar den för skärtorsdagen. Ja. Men du var ju lite duktig där. Du har ju faktiskt fotat lite bilder och tagit lite korta små klipp. Väldigt korta klipp, men ja. Så jag slapp ju. Ja, jag vet att du skulle göra det när vi gick runt där. Då sa du för att det här filmas sen. Ja, så var det så jobbigt att gå. Det var ingen film. Men jag tror jag outsourcade det hela till Jari Promotion. Ja, just det. Jari Production. Production, ja just det. Mm. Men något mer du vill tillägga? Eller vill du censurera kanske? Nej, det var kul faktiskt. Ja, men du var där med Angel Wax. Ja. Engelvax, i deras stod i deras monter. Fick du några bra hejarop? Ja, det var faktiskt jättemånga som kom fram och tittade på bilarna. Mm. Så. Ja, men vi var ju där ett par gånger och hälsade på. Det var mycket folk hela tiden. Ja. Och den där stackars huven som de stod och polerade, den måste vara färdigpolerad. Ja, det borde vara. Fyra dygns polering på en och samma motor. Ja, det är bra. Repa, polera, och så repa. Ja, för varje ny kund så kom så drog de ett, liksom ett halvtaskigt sandpapper över och repa till den. Så skulle de visa hur lätt det gick att få bort den. Mm. Ja, det var mycket polerande. Men de sålde bra här. Det rörde på sig. De sålde en jävla massa polermedel och maskiner och lukta bottare. Men vi sparkar väl om filmen. Törs vi det? Ja, jag klipper bort det värsta. Okej. Kör på det. Och vad säger vi då? Tjingeling. Tjingeling. Pigga och glada. Idag är transport till Elmia på gång. Klockan är 7. Ja, men vi är pigga och glada här. Jag åker väl en timme, en annan kanske. Jag är jättepigg. Killevippen, hej. Men vad fan är det här nu då? Vad fan har ställt någon i vägen till den här ytterdörren? Vad fan? Landin, vad fan är det här? Åh nej! Den har så kört innan i kärran. Shit också. Ja. Det får ju köra så här då. Ja, det är lite blött. Vi vill inte blöta ner på en kvart om den är polerad. Ja, chili vippen då. Hej! Ja, hopp. Då var vi på väg till Elmia och inredningen i Pontiac ser väldigt konstig ut. Men Kent var ju så vänlig och låna ut ekipaget här, men det är bara för att vi är Engelvax-kollegor och så att säga. Så, vi tutar och kör. Vi är på väg. Hej hopp. Tjena. Här står vi och är på väg till Elmia och väntar på Josef och Fredriksson. Och vi åker väl i ekipage i bakgrunden. Hoppas vi att Josef kommer med ragazonen. Ja, vi väntar här som sagt vår. Tjingeling. Ja, fru Sorva, vad säger man? Tjingeling. Ja, det kan man säga. Vilka är det här som kommer ändå, tror jag ändå? Ja, det är några som vinkar i alla fall. Det är några vi känner. Det är nog Fredriksson, tror jag. Nu är det bara Josef kvar. Ja, men jag tror det var mest spåret.
kommer Josef. Nu är vi redo för att åka iväg här vidare snart. En liten konvoj till Elmia då. Vad fan? Har du tappat bort trailern? Det här är ju trailerliga som står här, förstår du det? Ja, du får väl åka med oss då. Var det regnet då? Ja, precis. Var det regnet? Ja, men det skulle regna i Jönköping. Tyckte. Tjena. Tjena, pappa. Tjena. Kul att se dig. Detsamma. Ja, jag har ingen tröja på mig. Trailer. Ja. Vad heter han? Vad heter han så? Ja, så här kan det gå när man har en liten trailerpin och bromsarna blir lite varma. Men det här står jag och säger att det ser ut som du har gjort det förr. Ja, jag har hållit på med det. Ja. Men håll på i 2 dagar där. Fick inte till det. Sen var jag tvungen att ut och kolla. Men så fick jag inte till det ändå. Tja! Nej. Ja, jag dokumenterar det här. Det här är Trailer Queen, då blir det så här. Alltså, det är... Ah, nej, Micke, jag tycker du är duktig oavsett vad andra säger. Ja, välkomna igen då. Vi är utanför Åtsjöby Askersund och det pissar nu som satan. Så just nu är jag glad att man är en trailerkvinn. Fredriksson ligger framför. Det går stadigt och fint där. Men som sagt, nu är det pissväder. Så det känns tryggt liksom att det blir en torr bil som kommer fram till Jönköping. Det var allt nu. Tjingeling! Ja, nu har vi ätit där inne. Och här står ju vi trailerdragare, va? Vi har ju ställt upp oss här bland de andra trailerdragarna så att säga. Ja, Trailer Queens allihopa. Här är inte en Ford. Köp för egen maskin. Man får putsa när han kommer fram. Josef. Ja, ragazonen. Får putsa. Ja, det regnar. Ekipaget. Det är Fredrikssons. Ja, de kommer där bortifrån nu. Syns de där? Ja, de kommer där. Ja, då var vi framme i Jönköping på Elmia, så nu ska vi lasta ur bilen och köra in den. Får vi se hur lång tid det tar. Återkommer. Skiljer bip.